Crystal Maybach, diamonds on your timepiece, Kipling, silent tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals, royals. Letters and broken bottles. I'm spinning around in circles. I'm in the corner watching you kiss her. Så ligger däremot snö och is ännu djup och kall. Men ändå så samlas folk just den här dagen i hela landet framför brasorna. De som inte har vår ännu, de får nöja sig med att hoppas på framtiden.